Mina chers youtubers, de Yogi and the Prince G, aka your Uncle G. Nu är jag tillbaka på min kanal. Så jag har fått ett requested av några grabbar som har sagt till mig att jag måste reagera på det här musikvideo som heter Kriminelle av Mercy och Jemmy. Vänta, nu ska vi se. Var har jag lagt det någonstans? Där! Mercy x Jemmy. Yummy. Så det här kommer bli kul att se. Jag hörde att de var typ, jag vet inte ifall om de är svenska eller finska eller whatever. Men ja, jag tror nog att de måste vara finska i alla fall. Men det kommer vara kul att kunna lyssna på dem. Och det kommer bli spännande att få lyssna på finsk hiphop. Alltså det här kommer bli galant. Det kommer bli galant då. Så om ni är här för första gången, prenumerera på min kanal då. Tveka inte ifall om ni har några videor, om ni vill att jag ska reagera på den. Så nu är jag tillbaka här. Så för att vi slösar mer tid, lägg av! Kriminale! Merci, Jami Falti, Virralös Tampere. Ja, kriminal. Till och med kvinnor har på sig sådana här jämvär, alltså god damn, det där är AK-47 de har det, god damn, de har riktiga vapen det där. Nää hoitunut kasvoi liian nopea, oli pyssyt ennen partaa, ei valitettu himmas, muret painot. Näy silti melkein jokaisella päivään pipinää. Kohteile muita mitä haluut et sun kohdella ite. Pakkalla kiitellä IV-llä päätteen p***lle p***lle. Täällä päätät mentä tuonne lava jonne lai. Mitä levy diili edustaa vaan mamat. En minuut. Ennen kun me ollaan kätelty sydän kylmä siit mitä nähny ja on kävelly. Veropetos oli äijä vika vippi. Okei, det är så svårt att kunna förstå när man tänker på att det är finska. Åh, finska! Tredje svåraste språket! Jösses! Oh my god, alltså det är så sjukt. Alltså, finska, alltså det är så bra att hiphop har liksom erövrat över hela Europa. Not bad at all! Black music, god damn! It's getting taken over! Mafia Suomen kovin klikki. Veropetos oli äijä vika vippi. Finland Gypsy Mafia Suomen kovin klikki. Vad sa han? Mafia Gypsy, alltså jag gillar inte att använda det ordet, alltså jag vet inte ifall om han sa det som jag tänker på. Ge ordet i alla fall. 1-17. Alltså vad? Fattar inte vad de är, alltså vad är det för budskap de sänder när de gör typ såna här musikvideo? Jag fattar inte, I don't get it man, alltså folk har tappat medvetet i deras huvud. Alltså vad är det för budskap ni vill förmedla när ni kör allt från vapen, allt det där. Alltså jag börjar bli trött på de här jävla idioter. Alltså ursäkta att jag måste säga det här, men de är riktiga idioter. 1:38. Criminal. Refrängen diggar jag faktiskt, alltså det där låter riktigt, riktigt bra, alltså. I like it. 2:31. Ha
Fan, det är ung också den här killen. Han är ung den killen. Criminal. Okej. Okay. Alright, det låter inte dåligt, men det är bara jösses vad det är så mycket. Jag kollar ner på kommentarerna. Det är jösses, det är för mycket svenska. Åh, lord. För mycket svenska. Åh, lord. Jag kan inte ens se vad som står här. Åh, jösses. Så kan det gå. Det är för mycket finska här och jag förstår inte riktigt vad det står här. Men vad ska man göra? ni vet själv, något som jag så... Oj, det här kommer bli... Det här, de flesta kommentarer innehaver rasister som tycker illa eftersom sanningen är att... alltså jag visste! Det här låter... Med tanke på att de har snackat om... Om romerna, de har använt det här rasistiska uttrycket för romerna, så det är så... Jag blev så besviken att de gör sådana här musikvideor, alltså, och att de tillåter det också. Jag vet inte exakt vad budskapet till det är, men när de använder det här förnedrade ordet mot romerna, då jag insåg att det här är... Det här måste vara något rasistiskt låt, alltså. Men jag förstår inte riktigt vad de sjunger. Jag har i alla fall kollat ifall de har sagt någonting illa om svarta människor. Men I don't know! Så är det med finska. Så är det. Men finska... Finsk hiphop. Okej, men det är inte dåligt. Huvud. Jag hoppas i alla fall att budskapet var vettiga budskap och inte att det ska vara ett hatbudskap. Så ni som förstår finska, ni kan jättegärna säga till vad de har rappat eller sjungit för någonting. Jag har inte förstått det hela, men jag hoppas i alla fall att det var inte förnedrande mot romerna eller mot andra folkgrupper, så jag hoppas inte det i alla fall. Så tack så jättemycket allihopa, jag hoppas att ni tyckte om min reaktion. Om ni är här för första gången, prenumerera på min kanal och glöm inte att activate notification bell om ni vill se mer av mig. Om ni vill se mig att reagera på en helt annan video, tveka inte, jag finns här, så kommer ni få se mig reagera på en ny kanal, en ny video. Så tack så mycket och vi ses till en annan gång. Peace!